Ja, innan dagens vansinne så vill jag tacka Mozzarellan på tuben. Hon skriver så här. Hej Morgan, tack för att du har hållit igång dagens vansinne med vänliga hälsningar Mozzarella på tuben. Och jag fick den här trevliga Elvis-videon. Tydligen så visste hon om att jag gillar Elvis. Och jag tackar så mycket. Nu till dagens vansinne. Dagens vansinne. Foppa väljer Schweiz framför Sverige. Här finns lagar och regler. Hockeylegenden Foppa Forsberg har hunnit fylla 50 år. De senaste 5 har han bott i Schweiz. Flytten är ingenting han ångrar när han tar del av de svenska mediernas krigsrubriker om hur Sverige allt mer liknar en förfallen stat där de kriminella invandrargängen meter för meter erövrar territorium och det svenska rättssamhällets retirerar. Efter en lång och framgångsrik karriär har hockeyikonen mer eller mindre ställt undan klubban och lagt skridskorna på hyllan, även om han spelar lite seniorhockey av och till. Men när Foppa drog sig tillbaka blev det inte till Sverige. Istället föll valet på Schweiz. Orsakerna är flera. Och det här var en ort som heter Zug, Zug, där han slagit ner sina pålar. Har ett skönt klimat och vackra vyer att bjuda på. Men viktigt för Foppa är också tryggheten. Att bo i ett samhälle där lag och ordning, i motsats till det svenska, där polisen, åklagarmyndigheter och domstolar håller på att förlora mot de kriminella gängen av dödsskjutningar och sprängningar som slår nya rekord varje år. Jag håller med han fullständigt. Jag skulle helst vilja bo där. Mordförsök i Norrköping 21:35. Polisen larmade till Hagby av inringare som hade hört skottlossning och att några skrek hjälp, ring ambulans. Ingen skadad fanns kvar på platsen, men en patrull påträffade en man som sett att en skadad person körts iväg i en privatbil. Det visade sig att den skadade körde till akuten. Polisen lokaliserade en misstänkt brottsplats och den spärrades av för kriminaltekniska undersökning. Patrullen förhörde flera personer på platsen för att kartlägga vad som inträffats. Patrullerna knackade också dörr för att få in upplysningar. Hundpatrull beordrades till platsen för att söka spår. Brottsplatsen skyddades med tält på grund av regn. Målsägaren blev allvarligt skadad men inte livshotande. En förundersökning är öppnad och rättsläget är misstanke om grovt vapenbrott samt försök till mord. 23 oktober 05:42. Detonation Stockholm. En detonation sker vid ett flerbostadshus i Enskede. Polisen inleder en jakt efter gärningspersoner eller personer. Personen eller personer. En avspärring runt brottsplatsen har upprättats för att söka efter spår och genomföra en brottsplatsundersökning. Polis är på plats
med ett stort antal resurser för att knacka dörr, söka efter vittnen som har gjort observationer i samband med detonationen. Ingen person uppges i nuläget varit skadad till följd av detonationen. En teknisk undersökning har genomförts på olika platser i området under dagen. Polis har pratat med flertalet vittnen, vilket inneburit användbar information för det fortsatta utredningsarbetet. En person har gripits. En förundersökning gällande allmänfarlig ödeläggelse, försök till mord och brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor pågår. 23 oktober 09.22. Narkotikabrott Kramfors. Misstänkt ringa narkotikabrott i Kramfors. Under förmiddagen kontrollerar polisen en kvinna i centrum. Misstanke uppstår att hon är påverkad av narkotika, varför hon tas med för provtagning och förhör. Anmälan gällande ringa narkotikabrott genom eget bruk upprättas. Ja, i Kramfors har man bott en gång i tiden, men det var länge sedan. 23 oktober 00.46. Rån Hallsberg. Kvinna rånad på väska. Polispatrull larmas till Gustav Adolfs gata i Helsingborg med anledning av ett personrån. Det rör sig om en kvinna i 50-årsåldern som blivit rånad utav en för henne okänd kvinna. Kvinnan uppges ha sagt att hon behövde hjälp av polisen och därför ville ha skjuts utav målsägande dit. Bilfärden gick enligt uppgifter från Stenboxgatan till Gustav Adolfsgatan där kvinnan sedan ryktet till sig målsägande väska. Sedan ryckt till sig målsägandens väska ska det vara. Från bilen och sprang från platsen. Ja, det är fruktansvärt det som händer i vårt kära fädernesland. Polispatrull har sökt av området utan att anträffa kvinnan. Tråkigt. En anmälan om rån upprättas. Till och med kvinnor rånar nu för tiden. Sorgligt. 23 oktober 07.29. Mord, dråp, försök, Ljusdal. Försök till mord i Ljusdal. På måndagsmorgonen kommer samtal om att en person har blivit knivskuren i en bostad i Ljusdal. Flera resurser beordras till platsen och där finner man en skadad man i 40-årsåldern. Mannen tas om hand och av ambulanspersonal och skadorna uppges ej som livshotande. Polis kan på platsen gripa en misstänkt gärningsperson, en man i 20-årsåldern som nu är misstänkt för försök till mord. Gärningsmannen är numera anhållen efter beslut av jouråklagare. Brottsplatsrubriceringen är försök till mord. Ja, det är sådana här hemska saker som händer i våra kära fädernesland som var så tryggt förut. Med det sagt så tack för att ni tittar. Och är det så att ni vill stötta min kanal så kan ni göra det med Swish till 0739448241 och tryck på klockan där nere så får ni nya anvisningar. Vi säger så. Hej då. Hej.